Jag övergår till interpellation 646 av Mikael Eskilandersson, Sverigedemokraterna. Juridisk status för digitala uppslagsverk med offentlig konst. Interpellationen besvaras av justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna. Ordet går först till justitie- och migrationsministern. Varsågod. Tack, herr talman. Mikael Eskilandersson har frågat mig om jag tänker vidta några åtgärder för att förändra lagstiftning med anledning av ett beslut av Högsta domstolen som gäller möjligheterna att återge konst till det offentliga rummet. Som alltid när det gäller upphovsrätt är det viktigt att hitta rätt balans mellan upphovsmännens rättigheter och andra intressen. En utgångspunkt bör vara att det ska finnas goda möjligheter att ta del av och dela med sig av det offentliga rummet. Det är alltså naturligt att upphovsmännens intressen ibland måste stå tillbaka. I vilken omfattning detta ska ske är dock inte självklart. I avgörandet från Högsta domstolen aktualiseras bestämmelser i upphovsrättslagen som i vissa fall ger möjlighet att fritt avbilda konstverk som är placerade utomhus. Mikael Eskilandersson menar att avgörandet kan förväntas få konsekvenser för den digitala utvecklingen och tar bland annat upp sökmotorer, serverägare och länkning. Avgörandet handlar emellertid om hur de aktuella bestämmelserna ska tillämpas på en databas med offentlig konst på internet. Jag menar att det inte är möjligt att dra de långtgående slutsatser som Mikael Eskilandersson gör utifrån det här enskilda avgörandet i en begränsad fråga. EU-kommissionen arbetar för närvarande med en översyn av EUs regelverk om upphovsrätten, bland annat när det gäller inskränkningar, och ett förslag kan förväntas under hösten. Till och med inskränkningar som kommissionen ser över hör den som är aktuell i Högsta domstolens avgörande. Det kommer alltså att finnas möjlighet att inom ramen för den aviserade översynen närmare överväga hur gränserna ska dras i olika avseenden. Tack, herr talman. Tack, då går det till Mikael Eskilandersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman, och tack Morgan Johansson för svaret. En sak som dock helt saknades i svaret, det var: vad tycker regeringen egentligen? Ska det vara möjligt att publicera ett foto av ett offentligt konstverk på nätet och därmed göra det sökbart för andra? Ja eller nej? Svårare än så är inte frågan i grunden. Något svar på vad regeringen egentligen tycker får jag inte, och svaret andas nonchalans mot den kanske snabbast växande branschen just nu. Företagare och internetutvecklare som hanterar bilder på nätet bör ha rätt att få svar på om deras verksamhet är inte bara laglig utan kanske framförallt önskvärd av regeringen. Då håller det inte att hänvisa till att EU kanske kommer med nya direktiv till hösten. Det Wikimedia gjort var att de gjorde det möjligt för människor att ladda upp egna fotografier av konstverk, och därefter var det möjligt för andra att söka dessa bilder. Egentligen gör Google och andra sökmotorer samma sak, med den skillnaden att de normalt inte tillhandahåller själva serverutrymmet. Dock säger avgörandet från Högsta domstolen mycket tydligt att det är att överföra verken till allmänheten som är problemet. Och jag citerar från domen. Högsta domstolen förklarar att bestämmelsen i 24 paragrafen första stycket första upphovsrättslagen, där inskränkningen i upphovsmannens ensamrätt är begränsad till avbildningar, inte ger Wikimedia rätt att från sin databas med fotografier av konstverk stadigvarande placerade på eller vid allmän plats utomhus överföra verken via internet till allmänheten. Huruvida förfogandet sker i kommersiellt syfte saknar betydelse. Slutcitat. Högsta domstolen verkar alltså ha hängt upp sig på att Wikimedia gör bilderna av verken tillgängliga. Jag kan inte tolka det på något annat sätt än att alla sökmotorer nu ligger risigt till. Och även systersidan Wikipedia, som i huvudsak är text, men som ofta när de skriver om offentliga konstverk har med en bild för att visa vad de menar. Eftersom sökmotorer gör samma sak som Wikimedia, det vill säga de överför verken via internet till allmänheten, så kan allmänheten istället för att använda Wikimedia använda till exempel Google för att få fram i grunden samma sak. Om jag till exempel googlar på torget Perstorp så får jag upp bilder på det konstverk som finns där, vilket är precis det som Wikimedia inte tillåts göra. Om jag dessutom vet att konstnären heter Folke Truedsson och konstverket Formvandring, så blir antalet bilder på konstverket nästan obegränsat vid en vanlig googling av bilder. Det är nästan uteslutande bilder som inte har blivit godkända av konstnären. Visst, med Google så får jag även en massa andra bilder som föreställer allt möjligt annat, och därför finns det en marknad för tjänster just som Wikimedia.
Men det kan knappast vara det som avgör om Google är lagligt. Att Google även tar med andra bilder. Herr talman, Morgan Johansson hänvisar i sitt svar till att jag drar för långtgående slutsatser av domen i ett enskilt mål. Men det är inte vilket mål som helst. Det är ett särskilt avgörande på just frågan vad som gäller bilder av offentlig konst på nätet. I landets högsta instans. Som nu är vägledande, eller prejudicerande som det heter på byråkratsvenska, för samtliga andra domstolar i landet och kommer troligtvis att vara det under många år framöver. Ingen domstol i Sverige kommer med största sannolikhet att våga gå emot högsta domstolen och göra en annan tolkning. Vet inte Morgan Johansson hur rättsväsendet fungerar? Att högsta domstolens domar blir vägledande för alla andra rättsinstanser bör Morgan Johansson ha koll på. Tack. Jag tror att han mycket väl vet detta. Tack. Tack. Då går det till Angelica, justitie- och migrationsministern. Varsågod. Tack, herr talman. Jo, Mikael Eskilansson, jag vet nog visst hur rättsväsendet fungerar, annars skulle jag nog inte stå där jag står. Men det är också just därför som jag är försiktig med att göra allt för långtgående tolkningar utav olika domslut. Och det är det som jag upplever att Mikael Eskilandersson gör. Drar väldigt långtgående slutsatser utav den här domen. Man kan inte tolka den till exempel på ett sådant sätt att det nu skulle vara omöjligt för privatpersoner att fotografera av någonting på stan och lägga ut det på sin Facebook-sida. Det är inte det här har handlat om att pröva. Utan vad HD har prövat är just det specifika fallet. Det vill säga med det här upplägget på hemsidan, med de sökmöjligheter som finns, bör man då ha en kontakt med upphovsmännen så att säga. Och bör man också vara beredd att erlägga en avgift för detta i så fall. Bör man betala för helt enkelt en tjänst. Det så kallade panoramaundantaget är inte upphävt. Det vill säga det här att man kan fotografera någonting på stan och sen bara lägga ut. Eller som sagt privatpersoners fotograferande. Däremot så är det så, och det är därför som vi har refererat till EU-rätten i sista utgången av mitt interpellationssvar. Att upphovsrätten är ju en fråga som framför allt är reglerad via på EU-nivå. Och det är därför som vi från Sveriges sida ligger i förhandlingar med EU-kommissionen om hur det här ska vara reglerat på lång sikt. Jag har flera gånger sagt att jag står i många avseenden på upphovsrättsinnehavarnas sida när det till exempel gäller sånt där man använder sig av eller där man tar saker som man inte har rätt att ta. Till exempel lägger ut filmer eller annat på nätet och sen inte betalar för det så att säga. Och jag avser också att i andra avseenden gå vidare på det när det gäller ytterligare ska jag säga, en kriminalisering på när det gäller grova upphovsrättsbrott. Men det är klart att jag förstår jag ju också att man kan inte gå så långt att man inskränker på så att säga vanliga privatpersoners möjlighet att till exempel fotografera på stan eller så. Och det är inte heller det som den här högsta HD-domen är ute efter. Skulle vi få signaler om att det skulle gå så pass långt, ja, då får vi naturligtvis agera. Men mot bakgrund av den här domen så tycker jag inte att man kan dra den typen av slutsatser. Tack, herr talman. Tack, då går det till Mikael Eskilandersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Ja, det var ju trevligt att mina bilder på Facebook inte blir olagliga omgående i alla fall. Men dock är det ju så att nu slår ju högsta domstolen fast att det som gör fotorna sökbara på nätet och därmed överför verken via internet och till allmänheten, att den gör en olaglig handling, en brottslig handling, om inte konstnären är tillfrågad. Och även om jag inte gör en olaglig handling när jag laddar upp min bild mot nätet, så är ju frågan, kommer det finnas några bildtjänster kvar på nätet? För bildtjänsterna kommer ju bli olagliga i det fall att man kan tagga och söka fotorna efteråt utifrån konstverk eller utifrån konstnärens namn eller liknande, som man kunde på Wikimedia. Och detta är trots att konstnären har sålt sitt verk för att den ska bli offentligt och fått pengar för detta. Och trots att köparen ofta förväntat sig att konstverket ska bli en symbol för orten eller kommunen.
Detta drabbar ju kommunernas möjlighet att marknadsföra sig, då den bästa marknadsföringen troligtvis är den som vi sällan tänker på som marknadsföring. Alltså när turister lägger ut foto på sig själva framför kommunens konstverk tillsammans med något positiv text om kommunen och hur trevligt det är att vara där. Något som många människor gör för att visa nära och bekanta vad de gör. Detta bör konstnären vara medveten om när han gör sitt verk och därmed ta med i beräkningen när det säljs till kommunen eller vem som nu köper. Värst av allt är ju att det drabbar internetföretag och alla andra som sysslar med bilder på nätet. Eftersom nätet är globalt så är det relativt ointressant vad EU eventuellt kommer fram till, då konkurrensen framförallt kommer från andra länder utanför EU. För egen del håller jag också tummarna för att Brexit blir början till slutet för en överstatligt EU och att vi där man kan slippa överstatliga direktiv framöver som förstör vår konkurrenskraft, likt reglerna kring offentlig konst. Sverige har unika möjligheter att locka till sig stora internetföretag och få nya internetföretag att växa fram i landet. Men det begränsas givetvis drastiskt om man krånglar till reglerna för de som regeringen säkert vet, så har Sveriges klimat och tillgång på säker el är något av de viktigaste faktorerna för de större företagen på internet som funderar över var de ska placera sina servrar. Men då får det inte finnas regler som de här som uppfattas som begränsande och som gör att dessa företag väljer bort Sverige. Regeringens syn på detta är alltså att de egentligen inte har någon direkt invändningar som det ser ut idag, utan avvaktar vad EU eventuellt kommer att tvinga dem att tycka så småningom. Märkligt kan jag tycka att inte regeringens företrädare tar möjligheten att beskriva sin vision av hur det bör fungera i Sverige. Nu när du har lite tid till det, eller när Morgan har, Johan så har lite tid till det. Alltså, tydligen så tycker man inte att man själv vill se över frågan, utan man tycker att det är någonting som EU kan få sysselsätta sig med. Och så finner man sig bara i vad EU kommer fram till, uppfattar jag det som. Frågan är ju om vi i framtiden kommer ha bildtjänster i Sverige där vi kan lägga upp foton även där vi står framför ett offentligt konstverk. Tack. Tack. Herr talman, först Angelica Bengtsson. Det finns ju ingenting som hindrar en konstnär för att lägga ut sin konst på nätet. Och frågan här rör det är om andra ska göra det på ett sådant sökbart sätt som det var när det gäller Wikipedia utan att tillfråga konstnären. Det är ju det som upphovsmännen har reagerat mot, och det var därför de gick till domstol för detta. Det handlar alltså om att försvara konstnärernas intressen, vilket jag också i och för sig upplever att Angelica Bengtsson är ute efter. Men det var ju så att säga för att stötta upp upphovsrättsinnehavarna som går deras intressen till möte som den här processen drogs igång. Jag tycker som sagt att Mikael Eskilandersson drar alldeles för stora växlar på det här utlåtandet från domslut från Högsta domstolen. Det innebär i praktiken, som jag bedömer det, ingenting för privatpersoners agerande. Till exempel att lägga ut bilder som man tar för att lägga ut dem på nätet. Det lät det ett tag på Mikael Eskilandersson att han också instämde i att det nog inte gjorde, men sen i nästa andetag så pratar han om turister är ute och fotograferar och sen lägger man ut det. Det är inte det som har prövats av Högsta domstolen. Och det vidare begreppet panoramaundantaget, det vill säga när man tar liksom bilder där då konstverk kan finnas i bakgrunden, det är inte heller prövat, utan det är en väldigt smal fråga som är prövad av Högsta domstolen. Som naturligtvis då får praxiseffekter som alla avgörande från HD får. Men det får bara praxiseffekter i de smala fallen, i de smala situationerna. Och inte på det här breda sättet som Mikael Eskilandersson utgår ifrån. Sen säger han att regeringen sitter stilla här ända tills dess att EU tvingar oss att tycka någonting. Det där är möjligen en sverigedemokratisk syn på Europasamarbetet, det vill säga att EU är någonting som där borta som tvingar oss att tycka saker. Jag har trots allt nu suttit i EUs ministerråd i snart 6 år sammanlagt. EU fungerar inte på det sättet. EU fungerar på ett sådant sätt att man tillsammans diskuterar hur man ska dra olika gränser, vilken lagstiftning man ska ha.
Och sedan är det ofta förstås en ganska tuff förhandling i de där diskussionerna. Men det är så vi jobbar. Och i de allra, allra flesta fallen så kommer man fram till samsyn och kompromisser. Det är så man agerar, tycker jag, i en modern värld också mellan olika länder. Nu hoppas Mikael Eskilandersson att Brexit skulle inleda en väg ut för, också för andra länder. Låt mig bara säga då att om det skulle bli fallet, det vill säga att EU börjar splittras upp, då tror jag att vi går en mycket, mycket farligare värld till mötes. Det är 70 år sedan nu andra världskriget tog slut. Vi har haft 70 år av fred i Västeuropa, och det beror i väldigt stor utsträckning på att vi har haft ett allt mer fördjupat samarbete mellan EU-länderna. Skulle EU börja splittras upp, då ska man komma ihåg att de här 70 åren av fred, de föregicks av en situation då vi hade stora krig i Sverige, i Europa vart 20 eller vart 30 år. Skulle vi ha en situation då EU och Europa börjar splittras upp, då är jag väldigt rädd för att vi kommer att gå en väldigt osäker tillvaro till mötes. Något utvikning förutom upphovsrätten, men ni kan vara säkra på att från svensk sida står vi upp för upphovsmännens och kulturarbetarnas intressen. Till exempel att de inte ska behöva hamna i en situation då deras verk används på ett sätt som de kanske inte hade tänkt sig, eller att det kopieras och sprids på ett sätt som de inte hade tänkt sig. Det är vår ingång. Jag tycker det är oerhört viktigt att stå upp för det, därför att kan man inte göra det, kan man inte få betalt för sina verk, då kan man heller inte verka som konstnär på längre sikt. Tack, herr talman. Tack. Då går det till Mikael Eskilandersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Ja, om vi börjar med de här 70 åren av fred, så tror jag faktiskt att vi behöver inte ha ett valutasamarbete i EU eller i Europa bara för att vi inte ska kriga med varandra. Jag tror det finns många andra saker som snarare skulle kunna leda till krig i dagsläget, som inte direkt har så mycket med EU att göra, tyvärr. Men det är inte den saken vi pratar om. Däremot är det ju, alltså, det ligger ju även i konstnärernas intresse att deras konstverk blir kända. Därför är detta ju lite dubbelt. Det är ju inte så att jag inte åker till Paris därför att jag har sett Eiffeltornet 300 gånger på bild, utan det är ju snarare därför att jag har sett det 300 gånger på bild som jag kanske vill åka dit. Eller kanske snarare 3000 gånger på bild. Därför är det ju dubbelt. Dessutom är det ju så att den som är konstnär vill ju få betalt för sina konstverk. Och för att få betalt för konstverken så är det bra om de tidigare konstverken är kända. Men problemet här uppstår ju att det finns en risk för de här företagen som sysslar med bilder, att de inte kan fortsätta med sin verksamhet. Och Wikimedia kommer ju inte kunna fortsätta med sin verksamhet som det ser ut idag, med det yttrande som kom från Högsta domstolen, eller det beslut som kom från Högsta domstolen. Trots att det egentligen är en vanlig bildtjänst där du laddar upp bilder och taggar dem till ett konstverk. Vad säger att andra företag som sysslar med exakt samma sak, det vill säga att man taggar bilder som det heter, att man ger bilderna en sökfunktion och man gör dem offentliga, att de inte skulle tvingas sluta med det de sysslar med? Alltså, om man kör över ett företag eller en organisation, så måste man väl behandla alla företag och alla likadant. Så frågan kvarstår ju, kan jag idag lagligen gå ut och ta ett foto på ett konstverk och ladda upp det på min hemsida, och kanske även samla några andra offentliga konstverk på den hemsidan och sen tagga dem så att de blir sökbara? Kan jag det utan att det är olagligt? Tack. Tack. Då går avslutande ordet till justitie- och migrationsministern. Varsågod. Ja, tack, herr talman. Ja, det är min bedömning att det kan du göra. Som jag sa, det påverkar inte privatpersoners fotograferande eller möjlighet att lägga upp sina bilder på nätet på det sätt som Mikael Eskilandersson försöker få det till. Han drar alldeles för stora växlar på just det här specifika målet. Det är klart, här finns motstående intressen, så är det självklart. Det finns ett intresse av att vi ska kunna se så mycket som möjligt och ha så stor tillgänglighet som möjligt till kultur och konst, musik och allt vi än talar om. Men vi har också väldigt starka intressen från upphovsmännens sida, och det var ju därför som upphovsmannaorganisationen BUS
stämde Wikimedia. Det är det som ligger i den här i botten här. De menade på att vi borde i alla fall vara tillfrågade innan det här sätts upp. Och det borde i alla fall finnas ett avtal. Men, och det är den frågan som har prövats just i detta specifika fall, men inte när det gäller privatpersoners ageranden i övrigt, så att säga. Jag menar nog att i den här moderna världen så, och det är ju inte så att Eiffeltorn kommer försvinna på bild självklart till följd av detta, det drar du också alldeles för stora växlar på. Jag menar nog att i den här moderna världen så är det nog framförallt upphovsrättsinnehavarnas intressen som är hotade. Alltså mycket av det de gör tillgängliggörs på ett sätt som de inte har velat. Det är så att de inte får betalt, och det är kanske också att de hamnar i sammanhang som de inte har velat och godkänt. Därför måste det finnas en dialog mellan de här intressena. Och det verkar ju Sverige förstås inom ramen för EU. 70 år av fred föregicks som sagt av krig vart 20 eller vart tredje år, och därför behöver EU kanske inget valutasamarbete. Sverige står utanför valutasamarbetet. Jag är själv ingen vän av valutasamarbetet, men jag är en stor vän av europeiskt samarbete, och jag ser stora risker om det skulle gå i sönder eller att Europa skulle splittras upp. Tack. Därmed debatten med anledning av interpellation 646 avslutad. Moderaterna, månggifte. Interpellationen besvaras av justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna. Ordet går först till justitie- och migrationsministern. Varsågod. Tack, Jaff. Herr talman, Jessica Rosvall har frågat mig om jag avser att vidta några åtgärder för att hindra månggifte i Sverige. Låt mig börja med att klargöra att det inte är tillåtet att ingå äktenskap i Sverige om man redan är gift. Det är till och med straffbart. Och som Jessica Rosvall påpekade, därmed tillåtet i en del andra länder. Detta är inte ett förhållande som vi kan ändra genom svensk lagstiftning. Det främsta syftet med den internationella privaträtten är att, med ett visst inslag av diplomati, förhålla sig till att varje land har sin egen lagstiftning. Huvudregeln i svensk internationell privaträtt är därför att ett utländskt äktenskap erkänns här om det är giltigt i det land där det ingicks. Möjligen tecknar Jessica Rosvall i övrigt en alltför förenklad bild av rättsläget. Det finns trots allt regler som begränsar utrymmet att erkänna utländska polygamiska äktenskap. Dessa regler innebär att en person med anknytning till Sverige inte kan ingå månggifte i ett annat land och sedan få det erkänt i Sverige. I övriga fall har myndigheterna möjlighet att vägra erkänna äktenskapet om det anses uppenbart oförenligt med grunderna för den svenska rättsordningen, det som man kallar för ordre public. Det är inte alls säkert att svenska domstolar skulle anse att ett polygamt äktenskap är förenligt med grunderna för vår rättsordning. Det är dock upp till myndigheterna att pröva om ett utländskt äktenskap ska erkännas när det visar sig att den ena maken redan är gift. Och det är upp till domstolen att skapa vägledande avgöranden i frågan. Jag följer utvecklingen och kommer att agera om det skulle visa nödvändigt. Tack, herr talman. Tack. Då går det till Jessica Rosvall, Moderaterna. Varsågod. Tack, herr talman. Jag lät göra en rututredning kring månggifte och polygama förhållande som jag fick i min hand den 14 mars i år. Och den har ganska så nya siffror, vill jag ju påstå då. Man pratar ju om att det är 300 stycken, men 300 stycken äktenskap är det. Det är ju betydligt fler personer som är involverade i de här äktenskapen. Det är enligt den rututredningen som nu blir offentlig och som du säkert där man kan begära ut, så finns det 292 stycken registrerade då. Men då är det ju antalet män framförallt som är registrerat, eftersom det i huvudsak är män som gifter med fler kvinnor. Eftersom kvinnorna bara är gifta med en man så registreras de ju inte på samma sätt. Så antalet personer det rör sig om totalt när man räknar ut det är ju ungefär 700 vuxna strax över. Och till det ska ju läggas de eventuella barn som finns i den här äktenskapen. Om man räknar med att varje kvinna har genomsnittligt antal barn som man föder under livstid, vilket är då två stycken, så pratar vi om att det är åtminstone runt 1000 barn också. Alltså det är flera tusen personer i Sverige som berörs av de här polygama förhållandena. Därför tycker jag inte att man ska förringa problemet som att detta skulle vara ett väldigt litet problem till att börja med. Sen nämner ju Jessica Rosvall att det här är helt främmande för vår rättsordning, och hon tycker då att ett vänta och se svar inte är tillräckligt. Och jag kan ju då finna det lite märkligt att
Moderaterna själva väntade och såg i 8 år utan att göra någonting överhuvudtaget. Åtminstone inte någonting för att förändra den här lilla lagändringen som egentligen bara skulle vara att man helt enkelt förbjöd registrering av månggifte och polygama förhållande helt i Sverige. Vilket borde vara det mest rimliga att göra. Så sent som 21 maj 2015 så skrev 3 moderater på SVT Debatt under rubriken Självklara rättigheter med antalsneutrala äktenskap. Att staten och politiken kan inte avgöra vilka som man blir kär i och bör heller inte avgöra hur många man vill gifta sig med. Det är skönt att se att Moderaterna nu har ändrat uppfattning i alla fall. Man skrev även i den debattartikeln senare att Sverige erkänner redan idag polygama äktenskap när människor som flyttar till Sverige tidigare gift sig i ett annat land. Men man tillåter inte att folk gifter sig med mer än en person innanför landets gränser. Detta är inkonsekvent och bör rättas till. Den delen kan jag hålla med Moderaterna i deras debattartikel, men jag tycker att den bör rättas till så tillvida att det inte bör vara möjligt att vara gift med mer än en person i Sverige. Det finns flera andra exempel på där Moderaterna har uttalat sig för månggifte. Moderata ungdomsförbundet i Skåne vill tillåta månggifte, vilket de fastslog och gick ut med i SVT den 23 februari 2015. Så, samtidigt som jag frågar regeringen om de tänker göra den här lilla ändringen, helt enkelt att man förbjuder månggifte, så vill jag ju fråga Moderaterna om de verkligen avser att agera för en förändring av den här lilla lagändringen. För vi från Sverigedemokraterna skulle ju utan vidare ställa oss bakom ett sådant förslag, men vi har inte sett några sådana förslag i utskottet. Vi har inte sett några sådana förslag överhuvudtaget från Moderaterna. Det har liksom uteslutande varit munväder från Moderaterna än så länge. Tack, herr talman. Tack, då går det till justitie- och migrationsministern. Varsågod. Tack, herr talman. Ja, utgångspunkten är ju som vi alla vet att det är förbjudet att ingå äktenskap med fler än en person, så att säga. Det är som man kallar för polygami. Och det är till och med straffbart, böter och fängelse upp till 2 års fängelse. Det finns inga som helst planer för regeringen så att ändra på det i något avseende. Jag vet att det förs en diskussion på många håll, men det är, finns inga som helst eller planer på att göra någon ändring i den delen. Samtidigt så vet vi också att det förekommer i andra länder och också i andra traditioner, företrädesvis muslimska länder, men vi har det också i kristen tradition, hos mormonerna förekommer det. Rättsläget då är, som Jessica Rosvall berör, oklart. De fall som, när det gäller de här fallen där man inte har någon anknytning i Sverige, de fall som Jessica Rosvall hänvisar till, alltså de som Skatteverket ska ha registrerat, och som då ska uppgå till nästan 300, de är, vid en djupare analys ser man att de är i de allra flesta fallet betraktas som falska bigamister, så att säga. I den meningen att det kan röra sig om fall där man har varit gift tidigare, men sedan kan man inte visa att äktenskapet är upplöst eller att kanske en före detta make är avliden, och då är man fortfarande registrerad på det. För det talar också det faktum att utav de 292 så är 64 kvinnor. Alltså det skulle i så fall ha rört sig om kvinnor som då skulle ha 2 makar. 2 män eller 3 män eller hur många det rör sig om. Det talar då för att många av de här fallen som har registrerats som sådana, eftersom den delen polyandri ju inte är, så vitt jag vet, tillåt i något land, så att säga, att det här rör sig om en, i de allra flesta fall om den typen av fall. En sån registrering som Skatteverket gör är ju inte ett erkännande. Det är en administrativ åtgärd, men det är inte ett erkännande på det sättet. Hittills, enligt den information jag har inhämtat, så har ingen domstol i Sverige erkänt polygami i den meningen att man till exempel beslutat om ett arv eller en bodelning där det rör sig om flera olika makar. Vilket man kanske kan tycka är underligt, eftersom det här ju trots allt kan röra sig om situationer som man egentligen borde ha, så att säga, stött på för länge sedan. Men hittills, så vitt jag vet, så har den här frågan aldrig prövats av en svensk domstol. Och då kommer den i så fall att prövas mot frågan om ordre public, det vill säga om det här då är förenligt med svensk rättsordning.
Om det skulle visa sig vara det, om en domstol skulle komma fram till det vet vi inte. Det kan lika gärna komma fram till motsatsen. Då får jag naturligtvis vara beredd att agera. Men i avvaktan på det så skulle jag gärna vilja be Skatteverket, eller att vi ber Skatteverket att ytterligare analysera de här siffrorna och de här uppgifterna noggranna för att se vad det i själva verket rör sig om, så att säga, för fall. Och en sån studie förbereder vi på departementet. Tack, herr talman. Tack, då går det till Jesse Grosvall, Moderaterna. Varsågod. Tack, herr talman. Tråkigt att Jessica Rosvall väljer att inte gå upp igen, eftersom jag då inte kommer att få svar på frågan om Moderaterna verkligen tänker att agera för att förbjuda registrering av månggifte. Till Morgan Johansson skulle jag snarare då vilja vända mig och säga att vad det gäller det här falska bigamist då, så har vi ju då 64 fall av kvinnor jag registrerade. Men det finns ju ingen anledning att tro att det finns fler män falskregistrerade än vad det finns kvinnor falskregistrerade. Så i så fall så skulle vi ju fortfarande, om vi drar av 64 stycken och männen har 230 stycken som faktiskt är bigamister. Vi vet ju att det finns bigamister i Sverige. Vi vet att det finns män som är gifta med flera fruar. Det finns diverse dokumentärer och diverse inslag på radio och diverse intervjuer med personer som har levt i förhållanden där man har varit gift med flera personer. Det finns dessutom en typ av bigamister till som inte registreras hos Skattemyndigheten, och det är de som helt enkelt gifter sig med flera stycken i Sverige. Jag vet om att det är olagligt att registrera det, och därför struntar jag att registrera det. Och jag vet att idag finns det ett par stycken jurister, tror jag de var, som håller på att jobba med och titta närmare på hur många det egentligen finns, eller hur många man tror att det kan finnas. Så det är ju inte riktigt sant heller att de här siffrorna stämmer, men jag ser fram emot att man tar i med hårdhandskarna och tar och lyfter upp problemet och i alla fall försöker få ett grepp om hur många det finns. För idag verkar ju läget något oklart. Med det avslutar jag. Tack. Tack. Då går det avslutande ordet till justitie- och migrationsministern. Varsågod. Tack, herr talman. Låt aldrig finnas ett tvivel i att kring att polygami är förbjudet, bigami är förbjudet, det är till och med straffbart. Vi har inga som helst planer på att ändra på det regelverket, utan det ska vi hålla på. När det gäller äktenskap som ingåtts utomlands av människor som inte har någon anknytning till Sverige, då är frågan ännu inte ställd på sin spets av en domstol. Men vi har inte huruvida det här är förenligt med grundläggande svensk rättsordning. Skulle det bli det, och det skulle bli ett utfall som vi måste reagera på, ja, då får vi i så fall göra det. Sen tycker jag kanske inte man ska spekulera i siffrorna. Vad jag, Mikael Eskiljärn sa, vad jag menar på när jag pekar på siffrorna, det var just det att en stor mängd av de här registreringarna är förmodligen knutna till situationer där man inte har kunnat visa att ens före detta make är avliden, eller ett papper om att man har, där det formellt är så att man har ingått en skilsmässa, och därför står registreringen kvar. Men det får ju ingen rättslig verkan förrän dess att en domstol prövar frågan, och det har hittills aldrig skett. Och då får vi ju så att säga vara beredda att agera i det läget. Men så länge så tycker jag att vi ska se till att Skatteverket kan gräva lite mer i siffrorna för att se vad det egentligen finns i grunden för detta. Och det är ett sådant uppdrag som jag menar att vi ska lämna. Tack, herr talman. Tack, och därmed är debatten med anledning av interpellation 615 avslutad.